Är det dags att införa censurlagar i Örebro kommun för att få tyst på en obehaglig Marcus Allard? Det verkar nästan så. Välkommen Marcus. Vad är det som händer i Örebro? Vad är det de har reagerat på där? Vad är det du har gjort egentligen? Ja, var ska man börja liksom? Jag tror att flera redan har sett de här turerna, men det... det har ju bland annat... Riks är ju skyldiga här också, i och med mitt program där. Det är ju som så att politiker har fått panik i Örebro kommun när det visar sig att väljare kan höra vad de säger. Bland annat så är en kristdemokrat väldigt upprörd över att det har fångats på film när hon förklarar att det är rasism att inte vilja finansiera regelrätta islamister. Sen så har ju jag också varit i farten och frågat hur det kommer sig att 1315 personnummer har skrivits om, vilket ju då var en del av det här folkomröstningsfusket som skedde för 3 år sedan, där man bland annat då hade en socialdemokratisk politiker som fick i uppdrag att räkna rösterna eller granska namnunderskrifterna mot ett förslag som man själv hade röstat igenom. Och det här har vi gått igenom flera gånger. Det står mycket mer om det här på min Facebook. Det finns ett långt utdrag från debatten i onsdags. För att i onsdags då var det som så att då, efter att de hade förhalat en motion i 3 år, så behandlade vi frågan om huruvida vi skulle folkomrösta om de här superbussarna som ingen i Örebro tycker om. Och då ställde jag ju frågor om det här då. Och det var obehagligt, och sen så skulle de kalla in mig på något särskilt möte då som skulle handla om att jag är fruktansvärd. Och sen när de insåg att så här, tänk om Marcus spelar in det här mötet, så blev det inte lika roligt längre att kasta skit på mig. Igår var det 3 artiklar i Nerikes Allehanda som handlar om att jag är ett hot mot demokratin, att Örebropartiet är ett hot mot demokratin, och det handlar i korthet om att om politiker spelas in så kan väljare få höra vad de säger, och så kan vi inte ha det. Och när det gäller censurlagar... Men tolkar du det här som att de här politikerna som du har spelat in i vad som ändå har varit liksom formella möten, om jag förstår rätt, har de sagt saker som de sedan har svårt att stå för? Är det det som är problemet, eller? Ja, det verkar så. För jag tänker så här att... Alltså, jag har ju frågat Kristdemokraterna väldigt många gånger, så här, varför finansierar ni islamister? Och de vill ju inte gå upp och svara på det. Men när de tror att väljarna inte hör dem, då kan de liksom krypa fram efter debatten och väsa om att vi är rasister som vill dra in de här pengarna. Och det här tycker jag att väljare ska få höra. Jag vill exponera det själv, så står jag för vad jag säger. Det är det som har tjänat mig och partiet väl. Men precis som du är inne på, så nej, de vill ju inte att väljarna ska få höra sanningen. Och så är det ju alltid med... Ja, men en korrupt maktelit, oavsett om det är en totalitär regim eller om det är ett gäng lokala småpåvar i Örebro kommun. Och du inledde ju här med att säga, ska vi införa censurlagar i Örebro? Ja, precis. Det var väl någon där, vad heter han, Daniel Granqvist, han skriver så här på sociala medier. Jag då hade tänkt skriva en motion om att straffbelägga publiceringar och inspelningar från nämndmöten inom stängda dörrar. Men han inte innan motionsstoppet i lördags. Menar han allvar eller är han ironisk, eller hur ska vi tänka här? Ja, ni ska tänka att det är... Jag kan ju inte tala för honom naturligtvis, han får ju tala för sig själv. Ja, även om han säkert tycker att det är väldigt obehagligt att han ska behöva göra det. Men... Han är ju andra vice ordförande i kommunfullmäktige, så han ingår i styret. Han är moderat, och i Örebro så är det ju Socialdemokraterna, Moderaterna och Centerpartiet som styr. Antagligen så är han väl seriös. Alltså, det är ju ett förslag från en politiker här. Och det som är lite anmärkningsvärt är ju att han är jurist. För att mig veterligen så kan ju inte kommunen, jag vet inte riktigt hur de ska kunna straffbelägga, också det som också är intressant, straffbelägga publiceringar av nämndmöten. Ja. Det har väl ändå med lagstiftning... Det måste ju gå via riksdagen i så fall. De ska väl lagstifta om det. Men du, ska vi dra det här med vad som är praxis så att vi förstår vad det är de reagerar på? Ett nämndmöte, det brukar man alltså inte spela in. Men för man protokoll åtminstone? Ja, och det finns ju olika former av nämndmöten. Det finns ju socialnämnden, det är ju strikt sekretess. Och det har ju inte ens varit något tal om det. Sen har det väl någon så här mellannämnd, någon form av myndighetsutövning och sådär.
Men i det här fallet så är det ju alltså att Riks har tagit del av en inspelning från kultur- och fritidsnämnden i Örebro där politikerna motiverar hur de ställer sig i frågan om att finansiera islamism. Vi ska låta det vara osagt varifrån inspelningen kommer, naturligtvis. För det är ju källskydd på det. Mm. Men det är ett problem i alla fall, enligt de här politikerna då. Och sen är det ju inte bara det då, utan det är också att de är oroliga att det kan vara så att det finns inspelningar på hur de kommenterade de omskrivna namnunderskrifterna när Örebro kommun fuskade bort en folkomröstning 2021. Och för den som tvekar och som tänker så här, det där måste vara tillspetsat, så rekommenderar jag er att läsa min överklagan som vi har till förvaltningsrätten då, som finns publicerad på Örebropartiets hemsida. Då går ni in och så tittar ni på den delen om BRT där. Mm. Och det som ska sägas, för att de säger så här, vi har inte gjort något fel i och med att förvaltningsdomstolarna har inte sagt att vi har fuskat. Och det förvaltningsdomstolarna gör är att de konstaterar att kommunerna har inte gjort något fel, men de skriver också i sina domar att de inte har tittat på de åberopade bevisen, alltså namnunderskrifterna som där det svart på vitt framgår vilka grejer man har ändrat. Vilka namnunderskrifter man felaktigt har ändrat för att då alltså stoppa en folkomröstning. Så domstolarna baserar sitt domslut på att inte titta på bevisen. Det, alltså praxis, är det bara liksom att man av tradition inte brukar då på något sätt avslöja? Ja. Eller finns det någonstans inskrivet i några förordningar, lagar, att en sån inspelning inte får ske och att man sedan inte får använda den i media? Nej, tvärtom. Alltså, Sverige är ju ett bra land på pappret. Vi har ju våra förfäder i det politiska Sverige värnade ju demokratin. Oavsett om de var bondeförbundare, socialdemokrater, moderater, vad det nu må vara. Idag har vi en annan typ av politikerkår. Och det är precis som du är inne på. Det här handlar inte om några formella lagar. Utan det här handlar om kutym. De vill ha en ritual av att... Det här är klägget. Så här, de vill ha Berlinmuren mot väljarkåren. Jag vill riva ner den. Jag vill exponera de här. Och jag vill ha i allmänhet med demokrati. De fuskar med en folkomröstning. Vi avslöjar det. De motarbetar en folkomröstning. Vi samlar in namn för den. Vi motionerar om att ha en folkomröstning. De förhåller motionen i 3 år. Och du vet, så här, listan fortsätter. Och det är så fascinerande för att just det här med att de inte kan stå för vad de själva gör. Det borde väl någonstans betyda att de fattar att det de gör är fel. Mm. Vad skulle motivera, tycker du, att man frångår kutym här som du säger i praxis och gör den här typen av inspelningar för att då eventuellt låta allmänheten ta del av vad som har sagts bakom lyckta dörrar? Vad skulle motivera det, tycker du? Ja, det som skulle motivera är ju den sista delen av din frågeställning, nämligen att låta allmänheten få ta del av politiken. Det är ju i sig, tycker jag, motiv nog. Att för att demokratin ska fungera så måste ju väljarna ha insyn. Och problemet idag är att politikerna, de tror att det är de som är de överordnade i demokratin. De fattar liksom inte att så här, vi som politiker, vi är folkets tjänare. De som är våra överordnade är folket. Om folket inte har insyn så fungerar inte demokratin. Men dagens politiker, när de pratar om demokrati så menar de demokratins motsats. De tänker hela tiden att när de använder ordet demokrati så använder de det nästan synonymt med det som är bra för oss politiker. Och det är så man ska förstå dem när de säger det här är ett hot mot demokratin. Det betyder i princip det här är ett hot mot mina möjligheter att lyfta 80 000 kronor helt kravlöst. Ja. Vad tror du fortsättningen av den här affären blir? Ja, man vet aldrig riktigt vad de hittar på, de här lirarna. Ibland är de ganska förutsägbara och ibland så överraskar de. Det här med att de skulle komma fram till att Örebro kommun kan stifta egna censurlagar, den hade jag inte slagit vad om hittills. Så vi får se om de utropar någon slags Pariskommun här och instiftar egna lagar. Eller vad de... Det återstår att se, men så här, jag tycker att jag vill inte skriva dem på näsan, jag vill bara att alla tittar på det här och bedöm själva. Jag tror att vår demokrati mår bäst av att väljarna får tänka själva. Ja.
Okej, vi slutar där för den här gången. Det lär ju fortsätta och vi lär väl snart få höra från dig igen, Marcus Allard. Stort tack och tack alla som har tittat.